Jag skulle behöva veta grejer om Kenny Starfighter. Ja, de har jag inte sett på 25 år. Wow, det är ett uppdrag. Men tänk om Kenny Starfighter kommer tillbaka. Han kommer aldrig kunna göra comeback. Kenny Starfighter? Sorry. Bra. Sorry. Allting är kaos! Det är så mycket här som stör mig.